är det ju så i IT-världen att man kan ju använda begrepp på olika sätt. IRL. In real life. IRL. In real life. IRL. När träffades ni första gången? IRL. IRL. Vi gillar inte riktigt uttrycket. Vi använder AFK som betyder away from keyboard. AFK. Away from keyboard. AFK. Away from keyboard. AFK. AFK. Du gjorde ju samma fel igår, men nu gör du det idag igen. Nu du lärde du ingenting. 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 Då är jag lite föråldrad. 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 In real life, IRL. Då är jag lite föråldrad. In real life, IRL. AFK. In real life, away from keyboard. Nu är det ju så i IT-världen att man kan ju använda begrepp på olika sätt. IRL. IRL. AFK. IRL. IRL. AFK. IRL. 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 AFK. IRL. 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 AFK. IRL. Då är jag lite föråldrad. Då är jag lite AFK. IRL. IRL.